The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pixelman AG och Electrobus. Electrobus. Oh, där borta såna helikoptrar ju. Välkomna till Pixelman ska ni vara idag. Idag ett riktigt, riktigt spännande avsnitt. Jag ska försöka att få ihop de tre legendariska Pokémonerna. Så det, vi har Articunion, vi har Moltres och vi har Zapdos. Vi ska försöka få alla de här tre. Det finns ett sätt att få dem, dock. Det gör det. Och den långa historien kort så är det så här, va? Att i här så har vi lite orbs. Vi har en Orb of Fury Souls och vi har en Static Souls och en Frozen Souls. Och de här kan man kombina med vanliga orbs som man får. Ja, hur jag nu fick dem. De finns i världen i alla fall. Så det är lugnt. Det är lugnt. Och sen kopplar man. Om vi till exempel kollar här. Orb. Här har vi en orb. Det går inte att crafta de här. Men en orb of frozen. Då är det en waterstone. Och där har vi en thunderstone. Och på den fjärde så har vi en firestone. Och de här sakerna finns i bergen runt om. Så jag har spelat väldigt mycket off-camera nu. Vilket innebär att det är inte mycket kvar på de här nu. För de har 375 i durability. Och när durabilityn är på noll, då kan man spåna fram de här Articunon och Zapdosen och de här legendariska fåglarna. Men jag vet i tusan vad man gör det. Och det är det som är grejen. Det är det som är grejen. Vi måste hitta de där. Jag vet att jag har sett dem någonstans. För då spånas de på olika shrines, kallas den. Så det finns en för till exempel Articuno, så måste vi hitta en Frozen Shrine. Och de här shrinen finns då runt om i hela världen. I och med att det här är en custom-karta också, så vitt i tusan. Jag för mig att jag har sett dem någonstans i världen. Så vi ska börja med, vi ska se här, det är Frozen Souls. Jo, hur man får ner durabilityn på de här, det är att man dödar Pokémon. Du dödar en Pokémon, så åker de här ner. Jag tror det är en sol för varje. Så, ja, vi ska se här. Det är många Magikarp jag har dödat nu i alla fall. Men om vi testar här nu. Vi har vår Mewtwo. Vi har vår Suicune. Och den här Suicunen, Suicune eller vad den heter. Det här är en, den här är också en, är den legendarisk? Nej, det är en shiny. Det är en shiny Suicune. Jag vet inte varför jag säger en Suicune, men det bara blev så när jag Softies och Whippet var med och spelade också. Då kallar det för Suicune. Och sen har jag min Metacross. Och anledningen till att jag har Metacrossen egentligen, det är för att den är så sjukt bra att flyga med. För man ser allting. Man ser allting. Om vi jämför den här med till exempel Mewtwo. För den här kan vi också. Du, den här ser man ju ännu bättre med ju. Skitsamma. Den är stark i alla fall. Den är stark. Så vi ska ha kvar Metacrossen. Sen har vi tre platser här till de andra fåglarna. Annars kommer de komma in i datorn där borta. Då ska vi se. Fyra minuters skitsnack. Hörrni, glöm inte att trycka en tumme upp om ni gillar Pixelmon. Jag älskar Pixelmon. Eller Pokémon och hur taget du kul. Så, då ska vi se. Vi har också tre stycken Masterballs. Så det är ju de. Wow. En liten Sparrow. Du ska dö. Boom. Kom hit. Boom. Så ja. Där. Mewtwo. Fight. Confusion. Bam. Du är död. Oh yeah. Då ska vi se. Durability 0. Och då kan man högerklicka på de här. Boom.
Då står det, your orb is full. Kollar vi på den här till exempel, som har 3 stycken kvar. You need 3 more KOs to the orb be full. Så vi måste döda 9 poxar till. Men det är inte jättesvårt. Vi har dem utanför här. Jag tror att vi ska... Vi skulle faktiskt kunna... fight. Confusion. Du är död. Goodbyes. 2. Bra. Det här, mina damer och herrar. Det här är skitkul. En plussel. En skiplum. Fight. Confusion. Mewtwo dog. Eller den dog inte. Den dog. Skiplummen. Fight. Confusion. Boom! Oh. Fainted. Hur ser det ut nu? De är klara. Vi behöver 6 stycken till. Så vi fortsätter. Frågan är, om vi tittar kartan. Vi har ju den här. Undra om det är någon sån här shrine på isvärlden. Det skulle också kunna vara här nere. Vi har även Shiny Labbet här. Jag vet att det ska finnas en shrine på kartan i alla fall. Jag har sett en för länge sedan. Och ni sitter säkert nu och... Störlig! Ni sitter nu och bara, men det är där borta, det är där. Ja, jag vet. Jag vet att ni kommer ihåg det, men inte jag. Jag är en gammal man, ni får tänka på det också. Jag är en väldigt gammal man. Frågan är, så här, vad ska vi ska ta den där? Fight. Confusion, så det. Boom. Har vi några mer boxar? Vi behöver ha en säng. Är det en arbok? Ska vi ta arbok? En level 29 arbok. Den borde vi klara av. Vi är mutorna i 82. Alltså grejen är att jag vet ju inte vad det är för level heller på... om vi nu lyckas få fram de här Articunon och Moltresen och Zapdosen, så måste vi ju... 4 kvar. Vi måste ju få fram dem på något sätt ju. Var går vi nu någonstans förresten? Oj. Vi går hitåt. Ska vi det? Jag skulle bort i snön. Jag trodde man sådana. Jag frågade om att vi ska dra fram den här. Boop. Och så flyger vi bort ut över månen till isens värld. Alltså jag är inte säker, men jag vet att det ska finnas ett jättestort berg borta i isdelen. Frågan är, finns en säng här inne? Där. Skulle behöva ha en säng. Nej, men däremot finns det en dator. Nu, här. Här är isen. Och ser ni vad liv den här har? Jag tror den räknas som en häst eller någonting. Men, ja. Men det ska finnas ett berg här borta. Och det är i det berget som fan vet jag att det ska finnas massor med gångar. Frågan bara är, kan man hitta en shrine där inne? Det är det. Finns det en säng här inne? Vi behöver ha en säng. Oopsie-daisy. Ner, där. Och whoop, så. In med dig. Så, hej på dig! Chosen. Där. Oh. Nice. Så där. Så ja. Då är det dag igen. Svinub. Svinub. Vad har vi kvar? Vi har 4 kvar på den. Vi skulle kunna göra så. 4 knockout. Det är en Svinub. De där är sjukt bra i Pokémon. Pillosvinen. Pillosvin. För de är starka. Fasen. Och sen kommer det en evolve på den i generation 5, tror jag. 4 eller 5.
kommer en evolve på den. Fight! Confusion! Bam! Klart. Vad har vi? Tre kvar. Ska vi ha en Swinub också? Fight! Confusion. Jag älskar Confusion. Och en liten Piplup. Piplup! Fight! Confusion. Boom. Sådär ja. Nu ska vi se. En kvar. Vad ska vi ta på den? Oh! Titta här! Finns det Lapras här? Holy moly vad Lapras. Där, 2, 3, 4, 5. Wow, hit ska vi. Lapras stämmer. Wild. Sweet. Sweet, sweet, sweet. Vi ska ju vi ska ju faktiskt försöka få upp dem där så vi kan så vi kan. Oh, han gav mig stryk den lillen. Så, där är du död. Magikarp. Nu. Your orb is full. Just det. Berget är här borta. Oh yeah. Jag tror faktiskt jag har sett dem. En shrine i ett berg. Var det en eller var det? Det var nu börjar det lossna lite. Det var flera shrines vi såg någonstans. Vad var det? Var det inne i berget här uppe? Tänka. Här har vi. Aj. Här har vi ju såna. De här. Waterstone Shard. Så de får vi ju såna här av. Så där, då har vi 9 stycken. Och de kombinerar. Om vi kollar här nu. Är det det? Då får vi en Waterstone. Och det är de här vi använder sen för att kombinera med orbsen. Men undrar om det var här inne. Där går du ner. Där nere är det ju ingenting. Här borta då. Det är så sjukt spännande detta. Det är så sjukt spännande. Och kul. Faktiskt. Vi kanske får. Hittar vi bara shrinesen. Och lyckas spåna fram. För de här är ju helt klara nu. De är helt klara. Alla har noll durability. Och kunde vi gå upp här på någonstans? Kunde vi det? Vi kan gå upp där. Fast det är bara ett hål. Där. Vi testar. Jag vill inte flyga för mycket här inne heller. För då kan vi flyga in i taket och suffikata. Jag tror inte det är i det berget. Det berget är ju bara massor med sånt. Och titta här. Magnemite och Mareeps. Nej, det är Flaffy. Flaffy. Men den där? En Shadow Ball. Oh yes. Oh yes. Låt mig tänka. Det var ju i ett berg. Kan vi landa på den där? Så. Vi har ju ett berg här. Det är inget berg där. Oj. Vi har ju några berg här med ju. Där är ju ett stort berg också. Här. Där är staden på ett stort berg. Där är bara en liten kulle där ju. Där har vi ett berg med. Med ett litet där. Oj. Och här har vi många. Det var inte på den här huvudön. Utan det var på någon. Vi är 800 block hemifrån. Jag tror att om vi kör bara och titta där. Var en Faro va? Yes. Där har vi en sån. Jag har en gubbe där nere. Det känns ju bekant
att det är den i norr. Det känns bekant på den. Vi testar den. Vi tar den först och så börjar vi uppifrån och så går vi clockwise. Ooh, titta här. Har de haft party, hörni? De har haft party. Eller, nej, det är här i huvudlandet. Men finns det? Nu börjar Minecraft-musiken med. Nice. Undrar om det finns något stort hål i den här. För det börjar kännas bekant nu att det var in i ett berg vi såg. Titta här. Nej. Det var inte här. It wasn't here. Nej, nej, nej. Då testar vi något. Då testar vi något. Poor guy. Poor guy. Och jag älskar den här banan, eller banan, den här delen. Jag tror vi ska springa här. Så. För den här delen är så jäkla läcker. Jag får alltid inspiration när jag är och springer. Men, vi... Kolla kartan igen. Det ser ut som det är någonting där. Det ser ut som en krater, men där också. Om vi springer bort till byn, rakt över upp här. Vi gör det först. Oh. Det skulle dock varit lite mer gräs, lite mer kuperat, lite mer havsläpp och lite grejer här. Så det hade varit snyggt, lite havsläpp här så man slipper hoppa upp. Men annars, jäklar vad jag gillar det stället. Och de här förresten, de här knopparna, det är så man får de här bollarna om ni inte visste det. Och så kokar man de här, sen använder man dem tillsammans med en presser som plattar till dem. Vi ska gå häråt. Och sen tar man platta till järn eller aluminium. Och sen gör man pokébollar av dem där. Om man har det, annars kan man köpa i shoppen också. Jag vet inte hur mycket pengar hade vi. Vi har 6394 pengar. Och jag tror man kan lägga ett par hundra liksom så får lite bollar. Då ska vi se. Här har vi staden. Hello guy. Du kan ta den. Varsågod. Så. Vi drar rakt upp. Har vi rakt över här. Vad är det där? What the world? Där är berget. Det måste vara det där berget. Det kan inte vara något annat. Börjar det bli natt med. Vet ni vad vi gör? Vi stannar tills vi kan sova. Så ifall det är här borta så måste vi ha det ljust i alla fall. För då skulle vi ju faktiskt kunna... vi behöver inte käka någonting. Så han YouTube. Titta! Tack för den! Max Revive! Oh yes, du har ingen säng. Hörru, du har ingen säng. Har du något här idag? Nej. Hej då, tack för Max Reviven. Oh, en Pidgeotto. Här är några. Oh, hello there guy. Vad he's so inspired. If I had instant with me, my mind is but okay. Då så, har du säng då? Du har en säng. Bra. Hur ser det ut ute? Är det mörkt än eller? Du går ner där borta. Är det något här inne? Hallå trader! Vad söker du? Hej. Han letar efter en Sable Eye och då får vi en Dodrio. Sweet. Har du en säng? Det har du. Så ja. Tack! Nu. Då ska vi se. Vad gör vi om vi inte är i det berget?
Ska vi verkligen simma över? Jag tror vi gör så. Vi flyger. Är det något hål här? Eller är det andra berget? Det är ju ingenting här. Vad var det för något där? Oh. Ja! Vänta! Här inne är det ju. Här inne är det ju. Oh, du, inte så. Inte så. Där. Jag visste att det var här. Inte här. Men jag visste att det var ett berg. Så, in med dig. Här inne. Här har vi shrinen. Shrinesen. Här har vi... vad är det här för shrine? Articuno shrine. Oh. Och där har vi Moltres. Och här har vi Zapdos då. Yes. Yes, yes, yes. Oh yeah. Kolla. Nice. Boom. Skämdump. Då ska vi se. Det här var ju då Articuno. Då ska vi se. Har vi Articuno där det är Frozen Soul. Och boom. Ooh. Oh. Oh. Ska vi bäga han direkt eller? Bag. Pokeballs. Masterball. Boom. Så då borde vi få han direkt här nu då ju. Utan att behöva fightas med han. Kling. Oh, vi har en nu. Oh, yeah. Jag vill ha en bild på dig. Jag vill ha en bild på dig. Boom. Så. Nu ska vi se. Och här har vi ju då. Vilken var det? Det är Moltresen. Så det borde ju vara. Den här då ju. Den. Boom. Oh lord. My. Bag. Pokeballs. Masterball. Gif mig nu. Ge mig min Moltres. Oh. Snappily doop. Oh. Vi ska ha en bild på det med. Boink. Så. Oh. Oj. Och så tar vi sista. Här. Donk. Så. Holy moly. Zapdos. Ah. Jag satt kaffet i halsen nu. Så. Masterball. Kom igen. Jag tror inte vi har några masterballs kvar nu. Men det skiter jag i. Nu har vi våra tre legendarer. Oh. Ser ni? Ser ni eller? Articuno. Vi har Moltres. Och vi har Zapdos. Alla level 70. Yes. Oh yes. Vi tog in skärmdom på den här. Mm. Boom. Så. Oh yes. Yes, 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 yes. Alltså det här är grymt. Det här är grymt. Men jag vet i tusan. Vi skulle aldrig nå. Vi skulle nog inte kunna klara. Aj. Han där nere. Då ska vi se. Mewtune. Bump, sådär. Vilken möda det har varit att fånga alla de här Pokémonerna. Värt varenda minut jag lagt till att fånga Pokémon. Det är ju 375 Pokémon som jag dödat. Med de här. Gånger 3 då. Så det är ju 975 gånger 3 är ju 150 plus 75 blir 225. Så, vad blev det? 900 plus 225. Vadå? Ah, skit. Jo, 225. Så det är 1100 Pokémon. Oh, oh, snap. Ha! Sweet. Sweet, sweet, sweet. Så det är ett par Pokémon. Då ska vi se. Åh, kan jag komma hem? Jag ska släppa ut dem här med. Och titta på dem. Snap. Så. Retrieved. Mewtwo. Nu ska vi se. Så vi kollar på Articuno först. Där. Jäklar vad den skriker. Oj. Gillar du de här? Titta vad jag har. Du följer inte efter dem. Oh.
Oh. Nice. Moltresen då. Check it out, man. Kan vi åka på de här? Vi ser ju ingenting. Men det går. Det går. Nice, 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 nice. Och till slutligen Zapdosen. Hur är Zapdosen åka på då? Oh, man ser bara att en stor chatt. En stor chatt ser man bara. Ah. Så ja. Ja, jag vet. Så, aj då. Där, vi har dem. Hörni, gillar ni avsnittet idag så tryck gärna en tumme upp. Glöm heller att kommentera och prenumerera. Och glöm inte att kika in Discorden. Länken finns i beskrivningen. Och glöm inte att skriva i kommentaren om vi vill se mer Pixelmon. Så kör vi med på det. Så, tills nästa gång. Ha det bra. Adjöken fröken. Hej då!